helvete alltså. Och nu visste du de här underbara spotlights som bara liksom... I'm in the spotlight, baby! Aldrig! Aldrig i livet! Det var det värsta jävla förslaget jag har fått under mina 12 år i den här branschen. Nu har jag fått snacka efteråt, känner jag här. Var är vi någonstans? I Majorna! Ja! Jag trodde vi var i Kalmar! Och det brinner! Wait, wait, wait!